Hej, varmt välkomna till Playhouse Teater. Bakom mig här så har arbetet med den femte upplagan av Instant Playhouse dragit igång. Och jag tänkte ta med er på snabbversionen av det här redan väldigt snabba projektet. Det började tidigt i morse, så kom fem dramatiker hit till teatern och genom lottning så fick de varsitt tema att skriva en pjäs om och tre skådespelare som de skriver en pjäs för. Och de sitter i detta nu här ute i våran bistro och skriver febrilt på de här manusen. Och samtidigt så har då produktionsteamet och livebandet kommit på plats och börjat jobba med sina områden. Så, nu har klockan blivit strax efter 11 och de fem regissörerna och 15 skådespelarna håller på att samlas här på teatern. Och dramatikerna sitter fortfarande och skriver, förutom Bengt Olsson som blev klar tidigt, som vanligt. De andra skriver till 11:15. Nu kommer vi äta lunch och därefter så har vi en stor samling, alla i projektet, och det lottas då en andra gång. Och då får vi se vilken regissör som kommer att jobba med vilken av pjäserna. Ja, hej, jag heter Dennis Sandin och är regissör och nu ska jag jobba med det här. Ja, hur det känns nu? Alltså jag är väldigt spänd på att få läsa texten. Det är precis mellan själva leveransen av texten och att vi ska börja jobba. Och sen så känns det väldigt spännande att få lära känna skådespelarna. Men framförallt så känns det som att det är dags att börja jobba. Jag heter Gertrud Larsson, jag är dramatiker och skrivandet har gått bra. Jag kände mig helt lugn, jag var ganska lugn innan, men nu känner jag mig ännu lugnare. Ja, jag tycker årets tema, tycker jag var, det var lite annorlunda, spännande att få de här diktcitaten. Och också, ja, det var ju en utmaning, en ny typ av utmaning. För att, ja. Det var det, nu har pjäserna fått sina regissörer och de har tagit med sig sin ensemble och börjat repa febrilt. Och här på teatern fortsätter allt arbete med hela produktionsteamet, ljus och ljud och scenografi och så vidare. Och så fortsätter det nu. Under eftermiddag och en lång eller kort bit in på kvällen. God morgon, god morgon. Det har blivit lördag och det är vår premiärdag. Och det är knappt så jag vågar säga det högt, men allt verkar rulla på riktigt, riktigt bra faktiskt. Det är ett helt fantastiskt gäng människor, de här drygt 50 personerna som gör det här tillsammans. Så nu under förmiddagen så fortsätter de repa och hela produktionsteamet jobbar på med sina bitar fram tills att vi återsamlas och äter lunch tillsammans. För jag minns första året så fick jag en fråga om en kostym som skulle se ut som en front på en racerbil. Det tyckte jag var ganska utmanande faktiskt, fast den ströks sen, så det var ju bra. Men i år så har det varit helt lugnt, det har varit liksom, ja, enkla saker. Min upplevelse av Instant Playhouse så här långt är väl hektiskt, men alltid väldigt kul. Det är väldigt nervöst eftersom att det är premiär så väldigt snart, bara 5 timmar kvar. Men det känns fortfarande, men jag är väldigt taggad ändå. Det ska bli roligt att få visa upp allting och få se vad alla andra har skapat. Nu närmar sig 14:00 och intensiteten är på max här på teatern. Grupperna har 20 minuter på scenen för att ha varsitt genomdrag samtidigt som det sätts ljus och här i logen pågår kostymprov för fullt. Och sen har vi genrep, vi ska hinna klippa klart den här filmen så att vi kan visa den och därefter är det dags för premiär 7:00. Och till er lyckliga som nu sitter i salongen och ska se den här föreställningen så säger vi bara varmt, varmt välkomna och lycka!